Hej och välkomna till kanalen. Idag är det måndagen den 13 september. Klockan är 10.00, 11 grader, växlande molnighet. Lite blåsigt, ser väl ut som nordvästvindar. Kom det ju en siltrut seglande faktiskt. Det här är ju något grinig här idag faktiskt, för att den där jävla hojen krånglar. Vet inte om jag har nämnt det någon tidigare blogg, men för ungefär en, kan det vara en 2, 3, kanske 4 veckor sedan, fick jag fel kod på halvljuset nere i Rosenhill, och då startade inte hojen först, men jag stängde av tändningen och satte på den igen, och då gick hojen igång. Sen hade jag lite mejlväxling med Motorradio Upplands Väsby om det här. Fick vi lite tips där då kanske, men sen gick det väl en dag eller två, tror jag det var, sen kollade jag ordentligt och jag hittade inget fel på lyse, och jag startade och gått som vanligt fram till igår. Drog iväg till Eltomta och käkade, mötte upp en gammal barndomsvän. Och sen bestämde vi oss för att köra då ner till Skansundet och färjan över till Mörkö, och sen åka gamla Nyköpingsvägen till Södertälje, och sen jag hem till mig och han hem till sig. Och kom fram till färjan, det gick väl bra. Stängde av hojen där, för då var det i varje fall 10 minuter kvar att vänta. Och sen startade inte hojjäveln. Och det var ju bara ringa bärgare. Jag fick hem en. Kollade igen och upptäckte då att funkar inte halvljuset. Tänkte om jag byter lampa då, för jag har den ligger hemma, men det gick ju inte, för det satt ju några jävla skruvar med någon konstig skruvskalle som inte jag hade någon varken bit eller mejsel till, så att det gick inte att byta den där. Så jag har mejlat till Motorrad igen då, så får vi se vad de svarar, om det går något sätt att komma förbi den här felkoden så jag kan köra upp hojen dit åtminstone då. Sen vet jag inte, sen ska man ju ta sig hem också, ja. Men jag får se här, så det blir väl att jävlas med det här nu under dagen, och jag är nog den här i laget, så kommer jag nog fan sälja hojen. Nu börjar mitt tålamod med den här är noll. Jag tycker alltid var en lite småstrul med skiten sen jag servade den och de uppdaterade eller uppgraderade mjukvaran. Jag vet inte om det är något strul med den skiten. Men nu blir väl den här dagen. Får vi se. Mycket vloggare blir under den här dagen. Nog om det. Fan vad jag skulle säga nu då. Just det, att man ser knappt inga siltrutar, bara för det såg jag precis nu när jag satte mig ner framför kameran. Men den här gynnaren hittar jag på gångvägen eller gångbron här nere, för det är väl ungefär en vecka sedan. Jag var ute och spatserade. Och det är med största sannolikhet den som kläcktes på hustaket här borta, som hade väldigt ilskna föräldrar. Som trakasserade mig och andra som var ute och rörde sig området. Den har jag nog inte sett sedan dess. Jag har sett några vuxna fåglar som seglar runt, men man ser dem mer och mer sällan nu. Jag kommer inte ihåg när de börjar flytta, men jag tror de flyttar här i oktober i varje fall. Kanske den här månaden. Men jag ska faktiskt ta och gå ner till centrum och ta en fika, tror jag, innan jag
ta kontakt med Motorrad. Jag ska se om de svarar på mejl först. Jag skickar det i och för sig i lördags då, men de borde väl kolla sina mejl här på morgonen. Så jag ser om jag får något svar och se om de kan hämta hojen eller om jag måste ta bärgare. Men ja, jag hade väl tänkt mig någon helt annan måndag än den här, om jag ska vara riktigt ärlig. Men som de säger, shit happens. All the fucking time. Men vi syns senare under dagen. Ja, de har varit och fikat i varje fall. Jag har inte fått något svar än från Motorrad. Jag tänkte att jag skulle ändå lyssna eller kolla om jag möjligtvis kan gå förbi den här felkoden på något sätt. Så jag kan köra hojen dit och de fixar skiten. Annars är det ju bärgare som gäller. Annars, vad har hänt sen sist? Nu är det ju ett tag sedan jag satt framför kameran, men... Det blir inte ens så jävla mycket. Jag har varit ute och åkt lite hoj faktiskt. Och den har ju funkat peppar peppar ända till igår. Eller i förrgår. I lördags var det. Torsdags var jag inte stan faktiskt. De mötte upp Roy. En gammal jobbarkompis. Jag brukar ju åka ut till honom en gång om året till Älmstad och hälsa på. Så vi får sitta och spy lite galler överallt och alla. Nu har det väl inte riktigt funkat, dels på grund av väder och lite andra orsaker. Så det inte blivit av för mig att åka dit, och han skulle ändå inte stan, så tänkte jag då kan vi väl sätta oss på ett fik och snacka lite skit ett tag. Det var väl en jävla tur att jag inte satt och åkte dit då. För det var väl egentligen vad jag hade tänkt gjort i torsdags. Och då hade det varit jävligt kul om hojen hade vägrat att starta där ute. Det hade varit mindre kul. Jag hade väl lite tur i lördags med, för först tänkte jag ta med en sväng ner, ja, Strängnäs, Mälaröarna, Eskilstuna, Hälleforsnäs och fan det nu heter där vi. Man svänger ner till Harpsund och hem. Då har han ju kunnat dötta någonstans. Ja, det hade inte varit så kul heller. Så det var väl lite tur. Och sen har jag väl då kanske inte känt så där direkt för att sätta mig framför kameran heller där. Efter senaste, eller förra, så kallade vloggen. Men... Ja, jag vet ju inte hur snabba de här jävla nissarna är på att svara egentligen. Men jag tror att jag tar med mig och så här och går ut en sväng då. Se vad man kan hitta på. För jag vill ju få den här jävla hojfan fixad den här veckan då. Så jag vet inte om jag ska ta diskussionen om de ska köpa eller sälja hojen åt mig. På en gång. Eller om jag ska vänta med det ett tag. Jag vet inte om jag kommer lita på att den där jäveln funkar varje gång man har stängt av en när man är ute. Det är inte bra. Men jag tar och går ut och rör på mig lite. Tyvärr så verkar det ju mulna på en del också. Men jag hoppas det inte blir någon regn. Jag tror inte det skulle bli någon regn idag. I varje fall det är ju nordvästvindar som gäller och ja, hyfsat. Väder. Så jag tar och går ut lite, får vi se vad som händer.
ut och promenerar då. Jag försökte fånga lite höstfärger. För de börjar ju dyka upp. Hittade en blå mes där. Så kalasade på något på något träd. Jag vet inte om den kommer synas så bra, men... Vi får se när jag redigerar. Såg faktiskt ett bi också. Som satt och kalasade på något som jag tror är grå fibbla. Ändå skönt att gå ut och röra på sig. Så att humöret inte är på topp. Jag tänkte jag skulle gå ner förbi Slagsta Marina och Slagsta badet. Så får jag se, jag går nu upp på lesidan. Tänkte mig inte gå en sån här jättelång sväng kanske, men dit ska det väl bli. Ja, vi får väl se vad som händer. Med lite tur så Slagsta sjökrog öppnar, kanske man kan få sin kaffe i varje fall. Om det inte blåser för kallt där nere. Märks att det var dåligt nu ute och gå, för fan inget blåsas. Men... Ja, jag knallar ner till Slagsta Marina så får vi se vad som händer därifrån. Ja, nere vid marinan. Ganska lugnt här. Jag kan inte se några svalor, så de har väl gett sig iväg misstänker jag. Fan, inga sjöfåglar heller. De brukar ju hänga här rätt länge på året i varje fall. Det blåser lite småkyligt och där ligger några soltönor. I varje fall. Frågan är om man ska pipa över till Ekerö eller om man ska... Gå förbi Slagsta badet och se om de är uppe. Den här jävla sjökrogen var ju stängd. Och den är mest sugen på en kaffe på. För de Slagsta badet skulle öppet i september. I varje fall halva. Om det var hyfsat väder. Men det är ju inte säkert. Jag får fundera på om jag, fan jag gör med den här dagen. Tillbaka i råthålet. Har i och för sig varit hemma tagen. Fått i mig lite i magen. Och jag har fortfarande inte fått något svar. På min mail. Eller min förfrågan till motorrad. Så. Jag väntar någon timme till. Så får vi ringa till den där jävla verkstaden. Och sen får man antagligen fixa en bärgare till imorgon bitti, eller tidigt imorgon om inte de kan hämta.
hojen. Så att det är väl där landet ligger just nu. Jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på resten av dagen. Jag var ändå ute och gick en sväng. Det var ju rätt skönt att få en liten promenad. Även om det bara var 7 kilometer någonting. Men jag har ju gått väldigt lite den sista veckan. Om jag ska vara riktigt ärlig. Och varken Sjökrogen eller Slagstabadet var öppet så man kunde få sin fika. Så jag vet inte om jag ska gå ner till centrum och ta en eftermiddagsfika sen. Och det här blev ju inte vad jag hade tänkt med. Jag funderade lite redan i förra veckan då på vad jag... Eller hade väl en plan för dagen rent vlogmässigt, men det sprack ju. Så den får vi kanske bli nästa gång. Jag hade nämligen tänkt mig en hel dag på stan faktiskt. Men så blev det inte så att jag får väl se vad som händer nästa vlogg och vad som händer idag om det händer så jävla mycket mer. Men vi ses väl lite senare. Ja, sitter man här igen. Jag har inte fått något svar på den här mejlen, men jag ringde och pratade med någon nisse där på verkstaden som inte kunde ge mig några tips och tricks via telefon varför ni inte startar eller jag ska komma förbi det, utan det är då bara att få iväg hojjäveln. Så att nu är klockan rätt mycket så det är ju inte säkert man hinner få hit någon bärgare. Och som hinner åka dit upp, men jag vet inte hur det är med att lämna hojarna, inte de är kvar där. Det var ju lite därför jag inte skickade direkt i lördags. Så att det får bli morgondagens problem. Får jag ringa här BMW assistans tidigt imorgon. Så hoppas jag att de kan skicka en bärgare ganska tidigt på dag. Så får de fixa skiten där uppe. Klockan är fan 20:03. Det kommer inte hända särskilt mycket mer idag. Så att jag tror jag avslutar den här så kallade vloggen här. Så hörs vi nästa. Och till dess får ni ha det bra. Adjö.